Steinbolt, du vann Gothenburg Rumble mot alla odds, må jag säga. Fantastiskt. Och nu har vi den 2 juli. Pustervik, Harley Rage, du första utmanare. Trent, ja? Har du snus på dig? Ja. Det är lite krisigt här. Oh, men fan vad bra, tack som fan. Tack. Varsågod. Pustervik sa jag, 2 juli. Harley Rage, första utmanare. Vad kommer att hända? Kommer du ta titeln? Trent, allt man gör får konsekvenser. Det är jag fullt medveten om. Och den 2 juli är det jag och Harley Rage i ringen. Och då finns det ingen återvändo. Nej. Bara massiv offensiv. Jag kommer inte backa, jag kommer inte vika mig och jag kommer ta GBG Wrestlings titelbälte. Vet du varför? För att du kan? För att jag kan! Bra, Trent! Nu jävla kör vi! Ho! Ha? Ho! Ha! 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 Ha! Steinbolt!